Tja! Jag tänkte visa hur jag bygger mina egna ismetervippor. Material jag använder mig av är rensband, 2 sorters krympslang, hjulkulor som jag har sprayat, svarta och orangea. Jag använder mig av en liten bit buntband, plast och eltejp. Jag har förberett lite och tagit fram de bitar som jag behöver till min ismetervippa. Och det jag har gjort då är att klippa ut en bit rensband på 45-50 cm, tycker jag funkar bäst. Och även en bit på 5 cm som vi ska bygga klämman längst fram av. Så det vi börjar med är att böja till toppen på rensbanden. Det gör vi med hjälp av en tång. Och det gör vi på båda bitarna. Men när jag har gjort det så klär ni in båda bitarna i krympslang. Och värmer den över ett stearinljus eller en tändare för att få slangen att krympa. Och det gör ni även på den längre biten. Tränner på krympslang på den främre delen. Och värmer den. Nästa steg blir då att fästa en liten bit av buntbandet längst bak på den mindre delen av klämman. Och det gör jag med hjälp av tejp. Och sen när jag då ska få den att fästa på den längre biten av rensbandet så använder jag mig av den lite bredare krympslangen. Så den trär jag över båda bitarna för att få dem att fästa i varandra. Nu sitter båda bitarna där. Och för att få klämman att nypa åt lite extra så tar jag lite tejp och sätter här över. För att få klämman att bli lite hårdare. Och sen täcker vi det med en bit krympslang till då. För att få sista effekten på klämman. Så där kommer det se ut då. Och då värmer vi övre krympslangen så att den nyper åt lite extra. Då var klämman färdig. Det som återstår då är att fästa 2 hjulkulor så att vi ser vippan ordentligt på isen. Och även en bjällra så att vi hör den när det nappar. Det vi gör då är att vi tar änden på rensbandet, värmer det och trycker igenom det genom plasten rakt genom hjulkulan. Så där någonting. Och gör även detsamma med den lilla. Så där, då har vi båda hjulkulorna på plats. Och det vi kan göra nu för att inte riskera att de här två lossnar är att vi limmar med 2-komponentslim längst bak. Då applicerar vi det längst bak på hjulkulan. Och även lite i mitten. Så att vi får dem att hålla ihop. Det som återstår nu är ju att fästa bjällran. Och det gör jag genom att jag använder mig av en liten fjäder.
och en bjällra. Så att det kommer se ut så här. Och den virar jag några varv. Strax över klamman här, runt rensbandet. Och för att få den att fästa så kan vi ha lite lim här emellan så att den inte lossnar vid någon transport eller skulle skaka loss på något sätt. Sådär. Där har vi en komplett ismätarvippa. Enkel att bygga. Och funkar alldeles utmärkt. Om du vill ha fler tips om vart jag köpt mitt material och lite mer detaljerat hur jag gick tillväga, så kan jag skriva det i kommentarsfältet här under. Kommentera gärna, tumma upp om du gillade klippet, så kommer det säkert dyka upp lite fler fiskeäventyr här framöver. Tack för mig, tja!